alltså. Kax Sälle! Och så slår inte hon. Nej, men jag vill bara inte slå hårt. Tror du jag kan slå hårt eller? Ja. Jag kan fan inte göra. Men om det är någon som kaxar, ja, de vet att man kan. De vet att de vet. Jag sa att de vet vad som sker. De vet att de vet.